köra under han kan svinga kom. Det vet vi bara vägen. Ja. Och det är att vänta. En är höken och vi står där och borta. Och en står här i mitten och alla andra står där. Säger den under höken svinga kom och så säger de vilken färg och så säger någon här typ orange. Och då får man titta på sina kläder. Om man har orange så får man gå till denna sidan. Om man inte har orange så får man springa. Jag har ju orange här. Så då behöver jag bara gå över. Ja. Men om jag inte hade det då måste jag ju springa. Och om någon hinner jag har gul här. Då är det jag också som får haken. Ja. Jag har gul om tingen säger gul på mig. Ja. Ja. Så vi kör. Nu ska vi köra med toften också. Ja. Julia, vill du vara haken? Vill du köra med toften också? Vill du vara haken? Vill du? Nej. Det är jag. Ställ dig där borta. Under hökens vingar kom. Vilken färg? Grön. Olle, du har det. Men ni får inte springa utanför de här träden, okej? För då blir man självtagen. Men det var inte då. Under höken ringer kom. Vilken färg! Lila! Nu vet du vad gå, va? Ja, men det är lila för byxorna. Så blir vi typ uppätna och är en av räven. Ja. Ja, så vi kör.